Ja, jag har tyvärr inga muggar. Eller du har ju tyvärr inga muggar. Nej, snyggt. Om du vill dela saliv så finns jag här för dig. Underbart. Jag brukar ju egentligen när jag är ute i skogen så här, för att bli en del av naturen liksom. Ta del av det jag tar del av och bli en del av det. Så brukar jag ta från mitt vatten och bara... Nej, inte med stilla stående damm. Det är lite i värsta laget va? Det är det faktiskt. Men jag tror att lite skrot den som magen. Ja, det gör du. Tror jag också. Jaha. Lägger undan mitt bröd. Ja. Jag tänker att... Vad heter podden? Podden heter Inget om allt. Ja, jo, det gör de. Ja, just det. Ja, men ja. Detta avsnittet kommer typ heta någonting som klimat och miljö eller vad sånt där. Ja, något sånt. Skojigt. Och det är ditt ämnesförslag. Det är så det. Take it away. Ja. ja. Nej, men jag... Jag hade en tanke om att vi skulle försöka hålla det här rätt, ja, men rätt positivt och konstruktivt. För jag i varje fall har väl lätt för att bara spinna iväg på alla de negativa tankarna och så här prata om att försöka förklara för folk hur dåligt allting är. Ja. Men det är egentligen ett dåligt sätt att övertyga någon om att göra saker. Ja. Ja, just det. Så jag skickade ett litet klipp om just det när Max Tegmark sa något sånt. Ja. I Lex Friedmans podcast. Ja. Så jag tänkte att vi skulle kunna börja där. Men sen så... lite nu... precis innan då. Så bara nämnde vi lite om den här batterifabriken på Hisingen som de håller på att bygga. Ja. Och redan där så började ju så här att du såg ju det som en positiv, konstruktiv sak att göra för miljön. Men jag började basha på det liksom. Eller jag kom inte så långt. Men, ja, okej. Okay. Kan detta bli en konstruktiv och positiv grej? Men jag, kan jag fråga dig... för innan förra poddavsnittet så pratade du om att sättet att klara sig på var att stänga ner all industri. Ja. Och för mig känns det som att industrin verkligen är nyckeln till att rädda planeten. Ja. Så liksom, hur ser du... Om du fick liksom vara diktator över världen, vart ser du världen om 10 år? Och hur blir det bättre? Bara klimatmässigt eller... Ja, det är ju temat. Så vi får väl hålla oss där. Nej, men jag ser väl liksom att om vi ska klara det här så ska vi göra det fort. Ja. Det är vi är överens om liksom. Att ja, men det är 20, till 2030 ska vi ha halverat våra utsläpp. Ja. Time's running out. Vi har, vad är det för? 2023? Vi har mindre än 7 år på oss. Ja, det är... Halvera utsläppen. Hittills ökar utsläppen. Hela tiden. Takten de ökar har börjat stacka av. Men de ökar fortfarande varje år. Ja. Vi ska halvera dem till 2030. Jag tror att absolut liksom, elbilar, vindkraftverksparker, liksom, kärnkraft, alltså alla de här sakerna kan liksom, det kan vara bra saker, liksom, mer elektrifiering i samhället. Jag tror definitivt att det är en lösning om vi hade gjort det för 25 år sedan. Nu har vi 7 år på oss att snacka kärnkraft nu. Lycka till att bygga ett kärnkraftverk på 7 år. Och så här, right. Elektrifieringen, alltså att bara producera en elbil är en så enorm liksom, resurskostnad. Att jag tror inte att det är inte värt att bygga elbilar nu. Det är bättre att köpa en begagnad bensinbil, för det är 7 år vi har på oss. Ja. Yeah. Och man kan inte börja tänka i det långa perspektivet liksom, utan vi får tänka kortsiktigt nu att nu ska det gå fort. Och det är därför jag är lite emot att folk
kommer med liksom argument som att bara, ah, men på 50 år så lönar sig det här, så vi gör det. Okej. Och jag tror vi båda vet vad du menar, men för folk som inte är lika insatta eller intresserade, vad händer 2030? 2030 går vi väl över tröskeln, som jag har förstått liksom. På att, alltså, om vi inte har halverat då, så är det väldigt, då i princip har vi ingen chans att klara 1,5-gradersmålet som FN har satt upp, vilket är till år 2100, va, tror jag. Att vi ska hålla det under 1,5 grader tills dess. Okej. Okay. Så om vi inte har halverat utsläppen till 2030, så går vi över 1,5-gradersmålet. Och 1,5 grader kan inte låta så mycket, men risken är, eller vad forskare tror, är att när vi går över 1,5 grader så sätter vi igång en spiraleffekt som gör att temperaturökningar på liksom mellan 5 och 10 grader är vad vi kan se. Och det är liksom temperaturer som vi inte har sett på jorden på jättelänge. Liksom. Och det kan ha liksom katastrofala effekter. Och en stor faktor i detta som kan vara intressant att nämna, isarna. Mm. Och om man tänker så här, att vi vill få så lite värme som möjligt på jorden liksom. Mm. Is råkar vara väldigt vitt, vilket är perfekt för att reflektera bort energi från solen. Ja. Vatten råkar vara väldigt mörkt, mm, och vara typ den bästa absorberaren vi har på jorden. Mm. Så is är den bästa reflekteraren, mm, vatten är den bästa absorberaren. Mm. Så smälter bara isarna lite grann till, så mm, kommer det börja absorbera mer, och då, exakt, finns det mera chans för nästa isar att smälta liksom och sådär. Ja. Desto varmare det blir, desto sämre blir våra kylskåp. Ja, men sure, ja, sure. Så, ja, det är en av de stora riskerna, tror jag, med ismält. Alltså folk pratar om att vattentemperaturen kommer stiga mycket och så här. Men jag tror inte att det är liksom ett resultat av isarna, utan isarna, deras viktiga uppdrag nu är att liksom kasta bort energi från solen. Ja. Så det är lite där vi är. Ja. Det måste gå fort. Ja. Och då är tanken att stoppa industri så fort som möjligt. Ja, jag tänker lite att, för anledningen till att vi har kommit hit är ju på grund av liksom vårt enorma konsumtionssamhälle liksom. Yeah. Och vår konsumtion bara ökar och ökar för varje år liksom. Gör den det? Ja, jag vet inte hur det är liksom utsprätt globalt, men i Sverige liksom så ökar vår konsumtion. Okay. Vi konsumerar mycket mer kläder liksom i år än vad vi gjorde för 20 år sedan, nyproducerade kläder då. Vi konsumerar mer kött, och det liksom, vi konsumerar mer ost. Ja. Mm. Mjölkkonsumtionen har gått ner. Okej. Okay. Men det är liksom, och det finns liksom, vi producerar mängder med prylar liksom. Folk köper en ny telefon var tredje år och det är nya datorer och allt det där. Och jag tror vi behöver liksom sätta ett stopp där i liksom här i den rika delen av världen där vi kan göra det. Yeah. Så att sluta med de sakerna nu och njuta av allt det vi faktiskt redan har liksom. Vi har livsmedelsproduktion, kanske lägga mer resurser där till och med för att se till att alla kan få mat liksom, och ja, och så se till att bara överleva i några decennier tills vi börjar, kan komma tillbaka och liksom börja göra de här liksom gröna industrierna som lite pushas redan nu då, men jag tycker, mm, att vi ska vänta med det. Vi ska sluta upp med liksom fossila industrier nu och vänta med de gröna industrierna i några decennier. Right. Så i Sverige så är ju mycket av elproduktionen redan förnybar. Mm. Men i ett annat i-land, USA, mm, så är en stor del av elproduktionen fossil. Mm. Om man stoppar den produktionen, eller så här, USA är en demokrati. Mm. Hur får man folk att liksom rösta fram ett system som tar bort deras el? Mm. Exakt, och det är lite det jag, det där jag vill lägga liksom,
Det är därför jag ville att vi skulle hålla en positiv ton. Vilket vi kanske, vi får komma dit senare liksom. Jag får valta en konstruktiv ton också. Alltså, jag tror ju att det går att stoppa industri. För vi har, alltså, om man uppar upp begagnatmarknaden i taket liksom. Det är många saker, speciell typ i elektronik som slängs fullt fungerande. Vilket är, alltså, det är liksom, det känns som att man kan liksom verkligen stänga ner i alla fall en stor del av industrin. Mm. Men folk, hur får man folk taggade på att göra det? Mm. Och då tror jag att man på något sätt behöver vända det här till någonting som inte bara är negativt liksom, att så här, du får inte köpa en ny telefon längre, eller så här, du får inte flyga, eller liksom, du får inte chartra. Så försöker man fokusera på, alltså, vända fokus till saker som kanske kan vara bra. För, så här, du kan gå ut i naturen mer. Om vi drar ner på liksom, industrierna i Sverige, så behöver vi arbeta mycket, mycket mindre. Folk får mycket mer tid till sina barn och till sin fritid. Och liksom, om vi tänker mat liksom, så tänker många att så här, tråkigt att sluta äta kött liksom. Och det kan jag förstå, men samtidigt, det finns en hel värld av liksom vegetariskt och vegansk mat som är liksom underbar att upptäcka, som man då kan lägga mer fokus på. Att så här, försöka framhäva att leva hållbart är inte, det är inte misär liksom. Utan det är precis lika bra, om inte bättre. För man kommer liksom närmare varandra och närmare naturen, och trycka mer på det, yeah, tror jag är liksom det man behöver göra för att människor ska gå med på att sluta med den typen av konsumtion vi har då. Ja, och du är, har ju första hand, du är en förstahandskälla till att detta funkar. Jag försöker så gott jag kan i alla fall. Ja. Ja. Och du säger att det finns massa god vegetarisk mat att upptäcka, ja, så är det för att du har upptäckt den. Ja. Ja. Right? Ja. Så det är inte ett desperat försök att få andra att sluta äta kött. Nej. Du vill bjuda in till den världen som du vet finns. Mm. Och det känns ju mer liksom pålitligt än om en politiker säger någonting. Liksom. Så kan det vara. Ja. Och samma sak med second hand kläder. Liksom. Du köper alla, yeah, kläder second hand, liksom, och har gjort det i några år nu. Och det, jag tycker det är underbart liksom, att inte bli bara serverad fast fashion av modeindustrin. Så här, det här är vad du borde köpa, någon av de här fyra jeansen. Utan man går in i en affär och så bara, vi har liksom allt från 60-talet till 10-talet. Liksom. Så det finns. Jag fick en jättefin second hand polo från Spice Wolf-tröja av den här grabben. Så jag har burit, alltså, ungefär lika mycket som alla mina andra t-shirtar tillsammans. Ja. Man kan hitta mycket guldklippar. Ja, ja, det, sådana säljer de inte på Hennes och Mauritz. Alltså. Nej, det gör de inte. Ja. Nej, men så jag har nog, det är svårt att liksom ibland säga sådana saker som att jag köper mina kläder second hand och så här, jag är vegetarian, försöker vara vegan så mycket som möjligt. Det är svårt att säga det till folk utan att de lite tar det illa upp, för de allra flesta liksom, vi har på något sätt präntat in i samhället att det är dåligt att äta kött, det är dåligt att flyga liksom, det är dåligt att köpa mycket nya kläder liksom. Utan man bör vara vegetarian, man bör köpa second hand, man bör inte flyga. Men jag tycker det är liksom, ja, man behöver liksom verkligen trycka på att fokuset ska inte vara att du gör dåliga livsval, utan det ska bara vara att, nej, men se på mig, jag lever, jag har det bra. Du är välkommen. Just det, ja. Jag har ju ofta liksom känt när jag sitter bredvid en vegan och käkar kött liksom, att det känns fan inte bra liksom. Nej. men det har också typ pushat mig till att äta mindre kött också. Ja. Så. Ja.
All right. Så jag kan ju pitcha min utopi. Mm. Med alltså dels för att låta industrin bära oss in i ett hållbart samhälle. Så behövs det ganska stora förändringar också. Jag får ju säga att den stora boven är onödig fossil förbrukning. Bilar idag, för att få en kompakt fungerande grej. Alltså antingen får man köpa en elbil för jättemycket pengar och ett litiumbatteri som ändå kostat liksom 8 år av bilägande för att producera liksom. Så bilar känns som en, alltså om man ska ha bilar, right, så är det en av de nödvändiga onten, de saker som kommer behöva vara fossila i ett tag till. Men typ elproduktion, Sverige har sedan 80-talet nästan varit helt klimatneutrala i sin elproduktion. Det har bara varit vattenkraft och kärnkraft som varit de stora pelarna liksom, och så vindkraft på håll och solkraft på håll. Och så nu pratar man om ett kolkraftverk eller vad det är, oljekraftverk, Karlshamn. Men som sällan varit igång liksom. Och alltså de här teknikerna har funnits sedan 50-talet, right? Varför har inte stora industrier som USA och Kina anammat kärnkraft? Alltså vattenkraft är lite problematiskt för du måste ha vattendrag som tillåter det. Sverige är typ det enda landet som kan ha sånt förutom Norge. Alltså förutom bergländer. Schweiz och Norge har ungefär lika mycket vattenkraft som Sverige. Men de har ju också stora höjdskillnader som tillåter den här lägesenergin att finnas. Men typ USA, det är mycket platta områden, torka och sånt här liksom. Det går inte att få så mycket vattenkraft. Men kärnkraft, det finns såna enorma möjligheter för att skapa det. Och ja, alltså nu börjar det bli för sent om vi inte ska liksom kliva över tröskeln. Men det känns som en ganska uppenbar grej att göra för att förgröna industrin. Det finns, då och då kommer det såna här magiska tekniker som känns som en skänk från ovan. Till exempel grafen. Så här, hur man pratar om grafen och fusion idag är liksom att de här kommer lösa alla våra problem. Det är helt otroligt att detta går att göra med ungefär dagens teknik. Fission känns som en sån. Som vi upptäckte för 70 år sedan. Eller 80, någonting. Och bara inte använts. Nej. Kanske på grund av... Fick lite dåligt rykte där i början. Ja just det. Okej, så först var det ju att den förknippades med Hiroshima och Nagasaki. Ja. Vilket var typ det hemskaste som hänt i mänsklig historia. Men sen, just när det hade börjat ta fart. Så Tjernobyl... Och flera såna här Harrisburg, vilket har varit enstaka olyckor, men eftersom en kärnkraftsolycka är så pass widespread liksom, så har det blivit stora världsnyheter varje gång ett kärnkraftverk fallerar. Även om dödssiffrorna, alltså varje gång jag kollar på dödssiffror av olika såna här kärnolyckor, så blir jag förvånad av hur få det var. Och så liksom de målas upp som liksom, ja men alla i Tjernobyl dog direkt liksom, men nej. Alltså, de fick cancer. Ja, och vissa, alltså, det känns bara så konstigt att radioaktivitet från kärnkraftverk målas upp som en sån enorm bov, medans radioaktivitet från rökning är mycket värre. Alltså idag kan man bo i Tjernobyl och uppleva mindre än vad en rökare upplever i radioaktivitet. Men man tänker på Tjernobyl som en total spökstad, vilket det är.
Det är väl ingen som bor där. Nej, jag tror inte. Men det känns som en så grym teknik. Som inte kräver, ja, men den ligger 10 år i framtiden. Den ligger 20 år i framtiden. Det är framtidens teknik. Utan den finns och fungerar idag. Och det finns många kärnkraft. Alltså det finns ju länder som mer eller mindre lever på kärnkraft och att det funkar. Jag tror Frankrike är ett jättebra exempel på det. Det här är lite lustigt, för Frankrike och Tyskland är typ de två stora länderna i Europa. Ja. Ungefär samtidigt valde att klimatsmart göra sin elproduktion. Men Frankrike gick all in på kärnkraft och Tyskland gick all in på förnybart. Mm. Och just nu klarar sig Frankrike mycket bättre än Tyskland. Mm. Men okej, okay, så nu låter jag som världens kärnkraftsförespråkare. Och jag tycker att det är en jättebra teknik än så länge. Men den är inte hållbar. Nej. På samma sätt som vi någon gång kommer få slut på olja om vi fortsätter pumpa in fossila kraftverk liksom, så kommer vi någon gång få slut på uran. Ja. Och uranbrytningen idag är inte heller så hållbar. Liksom. Det... Right, right. Och vi har hela avfallsfrågan också. Liksom. Ja, sure. Ja. Ingen vet vad man ska göra med avfallet. Men där känner jag ändå att det gör inte så mycket att vi inte vet. Så länge den bara ligger långt nedgrävt liksom. Mm. Det löser sig säkert. Det är kanske en farlig inställning att ha. Men det är den inställningen jag har. Så fissionskraft är inte hållbart. Det kommer hålla mycket längre än vad fossilkraft håller. Mm. Och det är koldioxidneutralt i alla fall. Mm. Så gott som. Jag vet inte riktigt vad som pågår i uranbrytning. Och det är ju klart att det inte är noll koldioxidutsläpp där. Bättre än olja i alla fall. Bättre än olja, right. Men eftersom det inte är hållbart så någon gång måste man slänga det också och gå över till ännu mer hållbara saker. Löser vi fusion? Ja, men jättebra. Väte är inte i jättestor brist på jorden liksom. Nej. Och helium är det. Så då kan man få lite helium gratis liksom. Vad man nu ska använda det till. Andas och låta skoj. Ja. Det är typ det enda vi har användning för helium. För det är värdelöst annars. Ja. Så fusion, sure. Annars, solpaneler, vindkraft. Alltså jag tror ju att vi kan ha ett helt förnybart samhälle. Så liksom, ja. Det är rätt galet egentligen att så här, människor för länge sedan säger inte att saker var så bra liksom, men när folk bara levde på att, alltså energikällan var ved, vi eldade, det var ju hållbart egentligen, för vi använde så lite el så att det liksom, det kom ju nya träd. Ja, just det, idag hade det inte gått att värma upp hela världen med ved. Nej, nog jobbigt tror jag. Men jag tror ibland att, eller jag kan ibland störa mig lite på den här, när man pratar om elenergifrågan, att vi pratar väldigt mycket om vad vi har för behov idag och vad vi har för produktion idag och vad vi vill ha för produktion i framtiden och vad vi har för behov i framtiden. Men vi pratar rätt lite om, alltså, vad gör vi egentligen med el? Liksom? Vad går Sveriges el till? Right. Och det här tror jag du har bättre koll på mig än så. Jag har inte jättebra koll heller, men det är ju väldigt mycket industrierna som drar elen. Ja, ja. Jag menar, om vi kollar på Göteborgs elproduktion eller elkonsumtion, så är jag inte förvånad om så här Preems raffinaderier och Volvos fabriker liksom är de stora bovarna. Och det är så. Liksom, okej, vad gör vi med all vår hållbara el? Bensinbilar och olja. Okej. Det är väl lite skumt liksom. Ja. Då kanske vi inte har ett problem med produktionen egentligen, utan snarare ett problem med konsumtionen. Och det finns någon bra quote jag gillar som är typ att så här, om du halverar konsumtionen så dubblerar du produktionen. Att jag gillar att tänka i de bollarna. Just det. Att titta. Ja, men vi har det här, att det här är våra resurser. Okej, vad ska vi göra med dem? Istället för, vi vill göra det här.
Var är resurserna? Okej, okay, men typ bilmarknaden är en av de marknader som har fullt fungerande second hand. Alltså det finns ingen bil som slängs fullt fungerande, utan folk köper bilar tills det är för dyrt att reparera dem för att hålla igång dem liksom. Men hur länge lever en bil? 30 år? Något sånt, sure. Det är rätt bra egentligen, om man jämför med typ telefoner. Ja, ja. Eller datorer liksom, ja. Men min poäng är att om man skulle dra in produktionen på bilar och folk ändå vill ha lika mycket bilar, så finns det inte en second hand marknad som kan väga upp för det på det sätt som det gör med kläder. Nej. Alla bilar som finns idag är redan i bruk. Mm. Där, om jag ska komma med ett positivt argument då, för att det ändå funkar, så är det att kanske pusha på att man behöver inte åka så långt. Det finns väldigt mycket fint i ens närområde. Mm. De allra flesta bilar idag, vad är det? De står parkerade 98% av tiden. Ja. Genomsnittet för en bil liksom. Vi har för många bilar, tycker jag är den tydliga indikationen där. Och mer buss, mer tåg. För liksom eller mer självkörande bilar. Behöver. Det kan också lösa det stillastående problemet. Mm. Visserligen, men då kommer alla vilja ha sin egna självkörande bil. Eller så, okej, okay, så delar alla på självkörande bilar. Men grejen är, då har vi ändå på något sätt vårt konsumtionskrav där är liksom att jag vill när som helst kunna ta mig var som helst. Mm. Det tycker jag är orimligt. Mm-hmm. Om du vill ta dig någonstans och så tycker jag att så här, ja, men lägg ner lite tid på att planera, kolla upp när det går bussen liksom, eller tåget liksom, och så, okej, okay, jag måste åka den dagen och sånt. Yeah. Det tycker inte jag är ett stort pris att betala. Nej, visst, visst. Och särskilt om vi jämför liksom med, alltså kolla tillbaka för liksom 70 år sedan. Det var inte som att alla hade sin egna bil och åkte omkring det liksom. Det här är liksom en, vi har fått de här lyxprodukterna genom att suga ut jorden på resurser. Ja. Och nu ser vi det som självklarheter och vägrar leva utan det. Och det tycker jag är lite sjukt beteende liksom. Jag tycker vi borde som mänsklighet stanna upp och kritiskt granska det vi har och komma fram till de här sakerna har vi gjort de senaste åren som är bra och liksom värda att behålla, och det här behöver vi verkligen. Då tänker jag liksom på vår moderna sjukvård och liksom läkemedelsindustrin är inte utan brister, men de producerar bra saker i alla fall. Ja. Och liksom ta de sakerna och sen bara, okej, resten clean table, nu chillar vi tills vi har löst det här med klimatkrisen. Ja. Och jag tror inte att människor hade mått sämre. Jag tänker att om du tar ut de här industrierna som gör nät positivt, medicin och så här, och rensar ut allt annat, är inte de här industrierna mer connectade än så? Att om du tar bort 50% av all industri för att behålla de 50% bra, att de inte kan fungera utan den andra? Nej. Hur klarar sig sjukhusen utan ambulans. Hur klarar sig ambulanserna utan bilar liksom? Ja, men visst. Ja. Men så är det ju. Men då får man väl skala ner liksom på de industrierna istället för att helt stänga av liksom. Så dra ner dem till 1% kapacitet och så kan de producera det de behöver. Mm. Ja. Och vi har med alla arbetslösa. Ja, förra poddavsnittet kanske kan tala för sig själva. Ja, just det. Kolla det om ni inte har sett det. Vi pratar lite om massa arbetslöshet och lösningar på det. Ja. Ja, ska vi bli positiva nu då? Ja. Positiva och konstruktiva. Jag har inte tänkt så mycket mer på det än att jag vet att jag vill vara positiv och konstruktiv. Men jag har inget positivt och konstruktivt som jag så här, jag har i bakhuvudet och vet vad jag vill säga. Ja, men konstruktivt tycker jag väl ändå det har varit. Mm. Eller så här,
det är ju inte GLHFD kört, utan nej. Du har ju helt klart en vision om en fungerande väg framåt. Ja. Så det är svårt att bli många, jag ser inte så många som inte så många riksdagspartier liksom som hakar på det här. Nej, just det. Och riksdagspartierna är ju inte individuella entiteter, utan de är ju en reflektion av samhällets åsikter. Så det betyder att du ser inte så många människor som hakar på detta. Nej. Men å andra sidan ser jag ju typ Extinction Rebellion och så här återställ våtmarker liksom. De rörelserna i Sverige liksom har ju ändå, tycker jag, liksom tryckt på den här frågan och verkligen försökt skrika ut att det är bråttom nu. Nu kör vi. Ja, ja. Och det gör mig lite glad att jag känner mig inte så ensam då i liksom paniken på något sätt. Right. Och det har ju gjorts undersökningar på det här med klimatångest i allmänhet. Jag tror det var någon, jag vet inte om det kanske var en tysk studie. Jag tror inte det var Sverige i varje fall, men det var något annat europeiskt land. Där de hade frågat unga kvinnor om de funderade på att inte skaffa barn på grund av klimatkrisen. Mm. Och det var typ så här 20-25% som bara, nej, jag vill inte skaffa barn liksom, på grund av klimatkrisen. Annars hade jag velat ha barn. Jag har ju också under en ganska lång tid, framförallt typ under gymnasietiden, haft den inställningen. Alltså, om folk ska skaffa 3 barn så tänker jag inte skaffa något för att väga upp för det liksom. Nu vet jag inte, att jag har ingen aning om hur min framtida familj kommer att se ut, men jag är inte direkt, alltså jag har typ kommit till terms med det där och bara, jag behöver inte barn liksom. Nej. Det har varit kul att se folk som har själv uppfostrat växa upp och bli något, men det är också ganska nice att inte ha det ansvaret och jobbet och kostnaden. Alltså jag kan ju tycka att det är jävligt nice att vara fri. Och det är man inte om man har barn. Nej. Men jag kom ju till den insikten genom att ha ganska grov klimatångest. Vilket jag hade under gymnasietiden. Men nu har jag typ bara, alltså, sen Tesla, alltså Elon Musk har typ visat mig vägen till att inte ha klimatångest. Ja, nu har jag bara tillit till industrin att lösa detta. Och jag vill vara en del av den industrin, right? Det är jävligt coolt att vara med i utvecklingen av klimatsmarta grejer. Mm. Men det hinner jag inte till 2030. Nej, det gör du inte. Och då hinner du inte. Men okej. Okay. Låt säga, för sannolikheten är ganska stor att vi inte hinner till 2030. Och saker börjar spirala ut och så här, det blir varmare, torkor blir ett faktum och så här, va? Då är inte, alltså så fort vi når en punkt då jorden själv börjar värma upp sig av de här faktorerna, ja. Då är inte längre livsstilsförändringar en lösning. Det går inte då. För även om alla slutar med allting så fortsätter jorden värmas upp. Ja. Då är det carbon capture som gäller. Industri. Ja. Mm. Eller hur? Carbon capture, absolut. Ja. Har du rätt i det? Det kanske är det bästa argumentet för min plan. Att vi kommer ändå inte hinna till 2030. Så varför inte vara 7 år tidiga med att utveckla carbon capture-metoder och liknande? Ja. Och positionera mig lite. Snyggt. Tack. Jag är fortfarande i bild. Ja. Och den recordar fortfarande? Jajamän. Fint. Carbon capture. Carbon capture. Ja. Jag vill bara säga en ganska intressant grej om en specifik ganska nischad carbon capture-metod. Mm. Starship. Okay. Raketen. Ja. Kommer
ha möjlighet att fungera som en carbon capture-metod. Och det är så jävla sjukt, för man tänker att rymdraketer är en av de största liksom per enhet bovarna till utsläpp. Men den går på syre och metan. Så bear with me, den går på syre och metan. Syre som oxiderade och metan som bränsle. Hur får man metan? Antingen kan man gräva upp det ur jordkällor, inte bra. Är man Elon Musk och dessutom vill ha en produktion på Mars, så måste man komma på ett sätt att producera det ur något annat. Mars råkar ha väldigt mycket koldioxid i sin atmosfär. Jorden verkar ha väldigt mycket koldioxid i sin atmosfär nu. Oops. och syre... Alltså, så basically, du kan ta koldioxid ur atmosfären och väte ur vattnet, tror jag, för att producera metan, CH4. Tanka in det i raketen, förbränna det med syre, så får du tillbaka vatten och koldioxid. Så om detta systemet då kan liksom producera, för vad som händer är att du måste ju då ha energi för att göra den här första biten, för att sen kunna utvinna energin när raketen flyger upp. Om du gör det med solpaneler. Solpaneler är energikällan för att extrahera metanet ur atmosfären. Och så sen flyger du upp den, så kommer ju det vara ett kolneutralt system. Ett slutet system. All den koldioxid som släpps ut i luften tas in och blir metan igen. Hur fångar man koldioxid då? Du fångar den inte, men en liten bit av raketen kommer lämna jorden och ha sitt bränsle i rymden och köra med det där. Det bränslet kommer aldrig tillbaka till jorden. Så för varje raket du skjuter upp, så lite kol och lite vatten försvinner från jorden. Och det är inte mycket. Nej. Det är inte, alltså, okej, så Musk pratar ju om typ att det ska vara enormt många Starship som flyger. Så det kanske är en liten liksom icke-försumbar del av carbon capture-industrin. Men det är inte en stor del. Men det gör att vi kan ha rymdraketer, om inte carbon capture-ande, klimatneutrala. Mm. Ha? Jag är ju kritisk. Alltså. Varför då? Hur bygger du en raket? Okej, okay, stål. Ja. Men hur mycket gör det? Om nu Musk lyckas, eller Musk, man creddar honom alldeles för mycket. Om SpaceX lyckas med Starship, så är ju tanken att de här skeppen ska vara väldigt återanvändningsbara. Ja, de släpper. Ja. Så en produktion för 1000 uppskjutningar liksom. Ja, då får det ju se till att vara som så att den mängden koldioxid man släpper ut i rymden då kompenserar för en hel rakets produktion. För det här är någonting jag, alltså det här med livscykelanalyser, att försöka titta på en produkt hela livscykel liksom, från alla beståndsdelarnas produktion liksom, till att förfall liksom, och vi ska slänga den här produkten. Det är någonting jag, alltså så här, vissa lägger fokus på det, men det är typ omöjligt att göra en bra livscykelanalys. Det är därför ingen gör det. Du kan alltid göra dem mer invecklade. Det är tusentals faktorer som beror på tusen andra faktorer. Ja. Men ibland tycker jag folk är lite, ja men när folk greenwashar typ, så bara, ja men titta på den här delen av liksom livscykeln. Här är det klimatneutralt. Man bara, but if I zoom out liksom, så ser det inte så bra ut längre. Så det är ju ett sånt exempel då. Jag menar, det är mycket koldioxid som går åt för att producera all den stålen liksom. Ja. Men kanske inte om 200 år. Nej, visst. Nej, för, alltså, om vi ska gå tillbaka till typ så här industrin. Sverige håller ju på att göra väldigt klimatsmart stål. Det är väl nice. Det är ju. Har du hellre sett att Sverige inte hade stålindustri? Alltså, då kommer ju egentligen här då. Vad gör vi med stålet? Ja. Var producerar vi stål? Går allting till Volvo liksom? Ja,
då tycker jag inte att vi borde ha en stålindustri i Sverige. Eller någonstans. Gör vi liksom, jag vet inte, spadar och knivar liksom av allting. Ja, men okej, då kanske spadar och knivar kan ändå köpa att vi har liksom. Ja. Ja, en och annan yxan liksom. Ja, men absolut. Ja. Verktyg vi behöver. Men jag tror att om vi bara producerade saker som vi faktiskt behövde på riktigt, så hade vi inte behövt den nivån av stålproduktion. Och då hade det inte ens varit ett problem att den släppte ut koldioxid. För vi hade haft så liten produktion. Yeah. Men problemet är att ett grundproblem här. Ja, nu kommer socialismen igen. Ja, ett grundproblem här är ju att vårt mätvärde på världen och samhället är pengar. Mm. Det är liksom, saker går bra om vi spenderar mycket pengar. Och att spendera mycket pengar, det gör vi genom ohållbar produktion och konsumtion. Och vi har ekonomisk tillväxt genom att pumpa in resurser i vårt system. Vi vill inte ha ett slutet kretslopp i ett kapitalistiskt system. Vi vill ha ständig tillväxt. Liksom. Vi måste pumpa ut olja eller någonting. Någonting måste tillföras till systemet för att det ska fortsätta växa. Och det är liksom, ibland tror jag vi lurar oss lite när vi försöker hitta på hållbara lösningar som ändå är kapitalistiska i grunden. Liksom. Att, ja men okej, vi producerar bara elbilar istället. Okej, men folk behöver fortfarande köpa elbilar. Och ni som företag behöver sälja mer. Alltså, ni behöver sälja för mer pengar hela tiden än vad ni gjorde förra året. Mm. Det är liksom målet, alltid. Så antingen blir alla elbilar jättemycket dyrare, men fortsätter sälja. Eller så säljer ni fler elbilar än vad ni sålde bensinbilar. Och jag tror mer på det. Och då... Det finns en tredje här. Ja? Effektiviseringar i produktionen. Mm. Mm. Kostnadseffektiviseringar då. Men, men det går ju ofta hand i hand med effektiviseringar överlag. Ja, det är klart. Men det är också så här, kan vi göra det för evigt liksom? Och när vi, ja, och exakt, effektiviseringar i det här fallet är ju då kostnadseffektiviseringar. Inte klimateffektiviseringar eller annat. Nej, nej, nej. Men jag menar, det har varit en drivkraft inom kapitalismen under ganska lång tid. Alltså, ett klädesplagg nu kostar ju mycket mindre än vad det kostade för 200 år sedan. Mm. Right. Är det för att vi har effektiviterat tillverkningen eller för att vi har förslavat Asien? En blandning, visst. Men definitivt, alltså ett klädesplagg idag produceras inte av en symorska som sitter vid en symaskin och nej, syr det. Mm. Nej, det är klart. Men då är också frågan, är det bra? För det har ju bevisligen lett till att vi konsumerar mycket mer kläder. Ja. Yeah, det är inte som att vi bara fortsätter köpa en t-shirt under hela vår livstid och sen gör något roligt med pengarna. Nej, visst. Men jag tänker att folk är ändå ganska nöjda med en bil var. Jag kanske är ett dåligt exempel. Ja, jag fick inte outa dig och din familj här eller någonting. Men hur många bilar stod i garageuppfarten när vi kom ifrån? Tre. Men det beror på att en är på väg hem från Italien, en står i garaget och en är borta också. Ett hushåll sen... på fyra. Ja. Ja. Ja, det är ganska dumt va? Men ni är inte ensamma. Det är ni verkligen inte. Ja. Men vi i en ganska weird situation då. Majoriteten av människor vill inte ha mer än en bil. Och inte annat så för att det kostar varje bil med skatter och sånt här. Ja. Så, alltså... På samma sätt som folk kan säga, idag känner jag för att shoppa. Och så går man och köper tre klädesplagg. Så, och inte för att man vill ha nya kläder, utan för att det var en god känsla att shoppa. Den kulturen kommer nog aldrig finnas i bilar. Även om bilar blir hälften så dyra. Ja, ja, de är lite för dyra för att det ska gå spontant köpa liksom. Mm. Så är det. Mm.
Och för stora. Alltså du kan inte ha en garderob med 10 bilar. Utan även om liksom premiumbilar skulle effektivisera så mycket i produktionen att man kan köpa dem för basically inkomstpris av råvaror. Mm. Säg 10 000 för en Volvo liksom. Mm. Så folk köpte liksom bilar någon gång i månaden om man var rik liksom. Mm. Så hade man behövt göra sig av med de andra bilarna. Mm. För alla kan inte ha liksom ett hektar fält med bilar. Nej. Ja. Men vad fan, jävla vi strövar ifrån. Det gör vi. Du hade säkert en poäng att komma med. Nej, jag vet inte. Prata om att Volvo gör bilar eller något. Jag håller med att man ska försöka tänka på hela, eller så mycket av livscykeln som möjligt. Liksom. Att se att en produkt är inte bara produktion, utan det är också alla delkomponenters produktion. Och det är i slutändan även vad gör vi med den här bilen när den inte fungerar längre. Det är en sak som jag tycker vi allmänt, det är vi ju jättedåliga på egentligen som mänsklighet liksom. Lägger ju bara elektronikskrot på högar liksom. Och liksom, det är bara att åka till en godtycklig återvinningscentral här i Sverige liksom, eller Göteborg, så ligger så här allt porslin bara, vi vet inte vad vi ska göra med det, så vi lägger det i en hög. Och det finns ju det finns ju sopberg liksom överallt. Och vi tänker inte riktigt på att allt vi producerar ska vi också hantera i slutändan på något sätt. När vi liksom, när man är i affären och tar en plastpåse för att lägga sina äpplen i, så ska liksom, alltså någonting ska hända med den här plastpåsen. Och det kommer inte hända av sig själv liksom. Nej. Ska vi prata plastpåseskatt? Det skulle vi kunna göra. Jag vill, alltså jag tycker att det är ett ganska uselt exempel på en sak som inte händer någonting med. För plastpåsar är så jävla obvious att man köper det i affären, man använder det till någonting hemma och sen i soptunnan och så förbränns det. Mm. Mm. Ja, sen, men kan man ju tycka att det är dåligt. Men... Ja, exakt. Och jag tycker det är dåligt. Ja. Att så här... Det är, och jag menar, vad har hänt innan liksom? Vi har pumpat upp olja ur backen liksom, och så har vi processerat det här jävligt mycket liksom, för att få ut plast liksom. Mm. Och så har vi gjort en plastpåse, skickat lite fram och tillbaka världen, sett till att vi får lite tryck på den någonstans liksom, skickat tillbaka den till Sverige och så bara, här är en rulle med plastpåsar, riva av den, lägg äpplen i, lägg ut äpplen när du kommer hem, säng i soptunnan, bränn. Det är liksom, det här var användningen, det här var produktionen på något sätt. Ibland chockeras jag lite över de tankarna liksom, när jag tänker på... Men alltså, händer det, eller är det bara ett mardrömsscenario som politiker säger för att få röster? För alltså, om en plastpåse åker fram och tillbaka över världen för att få ett tryck på sig och bli en rulle, hade inte en plastpåse kostat typ 10 kronor per påse då? Transport är gratis. Nej. Det är ju transport är ju typ gratis globalt liksom. Alltså att frakta någonting på ett fraktfartyg, alltså per plastpåse. Nej, det är gratis. Sure. Men då finns det liksom en fabrik på varje plats här som ska hållas igång också. Ja, så här. Förmodligen görs allt i Kina. Ja. Förmodligen görs allt i Kina. Ja, så är det väl. Ja. Och så en transport hit. Men alltså det känns som att någonting som är så jävla billigt som en plastpåse kan inte ha haft så stor impact på miljön. Eller det kanske är helt fel sätt att tänka på det. Saker som är billigt har haft större impact på miljön än saker som inte är billiga ofta. Mm. Jag vill påstå att de två sakerna är helt frånkopplade. Jag menar, kol och olja har länge varit det billigaste. Kärnkraft har varit dyrt. Mm. Liksom i jämförelse. Solceller och vindkraftverk liksom. Jättedyrt liksom. Jämförelse med olja och kol. Så det är... Ja. Okej, okay, sure. Men
Nej, plastpåsar kanske man ska... Alltså, nu tar ju regeringen bort plastpåseskatten, right? Så jävla mycket populism. Det var populism när de införde den och nu är det populism när de tar bort den. Ingen bryr sig. Gör något vettigt med era jobb istället. Skit i plastpåseskatten. Ja, det är nog den sundaste take jag hört på plastpåseskatten. Ja. Tänk på många motioner de har suttit och skrivit om det här fram och tillbaka liksom. Tänk på mycket pengar vi som skattebetalare har betalat de här politikerna för att bena fram och tillbaka om den här plastpåseskatten. Jag bryr mig inte. Kostar 10, kostar 1 krona. Jag bryr mig inte. Ja, här får vi igång någon. Ja, här får du igång mig. Ja. Och sen kan jag ju också tycka att plastpåseskatt och så när den infördes liksom, folk bara, ja men nu köper alla papperspåsar och det är också jättedåligt. Ja, helt rätt. Plastpåsar, papppåsar, tygpåsar, de är alla jättedåliga. Låt dem alla kosta jättemycket pengar så vi inte köper mer än en per livstid. För du behöver inte mer än en tygpåse på ett liv liksom. Om du bara har en tygpåse på hela livet, då börjar tygpåsen se rätt bra ut helt plötsligt. Mm. Så bara sälj inte påsar i affärer. Nej. Ta med en ryggsäck för fan. När du handlar, du plockar saker med händerna och liksom lägger dem på bandet med utan påsar. Okej, nu här kommer ju lite till alla er göteborgare va. Lite till alla oss göteborgare. Shameless advertisement här va. Men jag har inga äger aktier här eller någonting. Men så jag handlar typ all min mat på en liten livsmedelsaffär som ligger vid Järntorget i centrala Göteborg. Mm-hmm. Som heter Fram Ekolivs. Ett arbetarkooperativ, va? Lite fint, fin ekonomisk modell. Men ja, de har ju typ bara ekologisk mat, men väldigt mycket grejer på lösvikt. Jag köper väldigt mycket saker som inte ens har en kartong eller en påse eller någonting. Nej, utan de köper in så här, ja men här är liksom 50 kilo svarta bönor liksom, plocka. Och så går man in där och så har de bara så här, ja här är gamla glasburkar folk har lämnat in, vi har vägt dem och nu kan ni använda dem som behållare. Här är gamla papppåsar som folk bara har lagt här, liksom en gammal kompostpåse. Ja, för många har de inte haft kompost igen. Men så här, så någon har liksom gått och plockat, och de har nya påsar också. Men så någon har liksom gått och plockat potatis i en påse och sen så har de gått hem och sen går de tillbaka dit och så lämnar de den där. Så kan någon använda den. Och det här med glasburkar liksom återanvänder. Och jag går dit med mina egna glasburkar som jag har. Man får ju förpackningar hela tiden liksom, när man köper vad som helst. Och så bara häller jag ner mina bönor liksom, i en glasflaska och så bara svarta bönor, gott. Ja, coolt. Bra grej. Gå dit. Ja, alltså jag kan ju tycka att alltså de större livsmedelsbutikerna de har ju ett system som verkligen liksom bjuder in till att ha påsar. Alltså, ska man ta 3 tomater så ska man väga dem och sätta en lapp. Ja. Så här, och, alltså, det känns så onödigt. Man borde bara kunna lägga 3 tomater i korgen. Mm. Och så sen, för på, sen när du väl har betalat och är vid kassan, liksom, då lägger du bara påsar i en påse. Ja. Du kunde bara ha lagt tomaterna direkt i den stora påsen. Liksom. Ja. Ja. Istället för att... Alltså, det är ju som... När man ser skräckbilder från Japan eller någonting, när varje äpple är individuellt plastat, ja. Liksom. Vi gör ju exakt samma sak här, ja. Bara att det är inte individuella äpplen som plastas, utan det är äpplen som plastas och sen i en papperspåse. Ja. Du, alltså... Ja, det är jävla dumt. Varför inte bara plocka mat? Ja. Lösvikt till allt, liksom. Ja. Det... Jag blir så glad varje gång jag går in där och så här, för jag konsumerar mycket bönor och mycket havregryn liksom. Det är nog mina 2 största konsumtionsområden. Och så går jag in där bara och så har de sina så här gigantiska liksom påsar som de har köpt in. Och så kommer jag där med mina samma gamla glasburk som förra gången liksom. Och häller i liksom havregrynen där och så ska jag på locket och så bönor i den ska jag på locket och så. Ja. Och hur, du bor inte på Järntorget, hur tar du dig dit? Jag går dit, eller cyklar. Du gör det? Ja. Tala en... Jag vet inte. Jag bor ju ändå centralt. Liksom, så det går ju rätt fort. Kanske tar 20 minuter att gå dit. Ja, 20 minuter hem. Är jag lat så kan jag ta bussen hem. Mm.
Men nej, nej men ja, det, alla kan ju inte gå till den affären, visserligen. Men jag tycker att... Men fler sådana affärer kunde finnas? Ja, ja. Och varför gör inte de stora butikerna det? Liksom? Ja. Jag tror... vi bryr oss liksom inte tillräckligt mycket som konsumenter för att börja liksom bara, nej vi köper ingenting på ICA för deras morötter är inplastade liksom. Om man går till ICA och morötterna är inplastade så tar man inplastade morötter. Mm. Ja, alltså min gode vän Gustav sa en gång, och det här har liksom fastnat i mig och burits med i många av de samhällsanalyser jag gör, att kapitalism är en jättebra samhällsmetod så länge det finns kritiska kunder. Och så fort kritiska kunder inte finns så blir det de här kapitalismmardrömmarna som ja, uppenbarligen då ICA är nu. Ja. Ja, nej, jag tror också vi hade kommit långt ifall vi bara började bry oss mer och göra mer aktiva val som konsumenter. Men det är svårt att liksom... svårt att få sin röst hörd som konsument bara genom det relativt passiva valet ändå och bara köpa de ekologiska äpplena istället för de icke-ekologiska äpplena eller liknande. Ja. Men samtidigt, det har ju förändrats en del. Liksom, ekologiska varor är poppis nu. Mm. Och jag menar, köttalternativ är ju helt... jämför man med 10 år sedan liksom, så är det ju galet. Mm. Right. Ja. Vi var inte så positiva ändå, kanske. Vi har skaffat solpaneler på vårt tak. Har du sett det? Jag vet inte. Nej, jag har inte... Jag var senast... Inte Facebook eller någonting? Nej. Din jävel. Men hallå, jag... Alltså, såhär... Rejält, alltså. Alltså? Det är, jag blir glad när jag åker tåg genom Sverige, som jag gör ibland. Och ser man bara så här, lite lador typ, som bara har bara fullt med solpaneler på. Ja. Blir lite glad. Trots att de här solpanelerna någon gång producerats. Ja, och trots att de förmodligen använder dem till jävla bullshit. Men jag blir ju mer glad när jag bara ser en stuga utan varken el eller vatten i skogen. Ja, en sån skulle man haft. Sån skulle man ha. Kolla, så ser vårt hus ut nu. Åh, jävlar! Ja, du får visa krabbarna på... Vi löser det i post. Löser det i post. Den här, alltså, post. Jag kan ju inte... Det hjälper inte. Men... Det var en episk zoom-in på den skärmen och så kommer den och säger jättekrisp. Epic. Ja. Så, ja, alltså... På sätt och vis känns det ganska värdelöst för all produktion i Sverige. All elproduktion i Sverige är redan förnybar. Ja. Men samtidigt så, alltså, för det är, många tycker ju så här, många vill ju, särskilt nu när det har blivit dyrare med el, vill ju se Sverige som så här, eloberoende typ. Att vi ska inte exportera något, vi klarar oss själva liksom på el. Fuck Europa liksom, låt dem ta sin olja liksom. Deras fel att de inte skaffade det vattenkraft. Ja, men just det. Men och det och på tal om orättvisor va. Ja. Så tycker jag ju att så här, ja men okej. Okay, kan inte vi, är det bättre att vi exporterar vår hållbara el när det är överskott liksom? Ja. Yeah. Och ja. Det är inte helt bra liksom. Det är ju hellre att alla i Sverige sänker inomhustemperaturen med 1 grad och Tysklands elkonsumtion blir hållbarare på grund av att de får lite svensk el, än att alla i Sverige badar i bubbelpool. Men det är ju i varje fall bara våran el. Sure. Vi får sluta... Jag blir frustrerad när folk börjar se saker som isolerade. Ja, yeah. Det... Alltså, den globala uppvärmningen är ju ett typexempel på ett globalt problem. Ja, där har vi namnet. Det är liksom inte direkt att vi kan sitta och ha det gött i 20 grader i Sverige medan resten av världen brinner upp. Liksom. Och jag menar, sådana är ju folk med
Alltså vissa personer som kanske lutar mer åt klimatförnekarhållet som säger att det blir nog gött med 2 grader varmare i Sverige. Ja, det blir det. Det blir nog gött med 10 grader varmare i Sverige också. Men det kan vara lite problematiskt för resten av världen. Yeah. Och resten av världen kommer inte sitta passivt och drunkna eller bara dö av torka liksom. Och vi här i Sverige, det är inte som att vi är fristående idag liksom. Allt vi konsumerar är typ importerat liksom. Ja, dels det och dels då alltså den stora liksom samhällskostnaden i liksom om klimathotet skulle verkligen inte vara ett hot utan ett faktum framöver. Det är ju enorma flyktingströmmar. Om det nu blir 10 grader godare i Sverige, ja fan vad nice. Ja, så kommer det 2 miljarder till som tycker fan vad nice det är i Sverige liksom. Ja. Så, och då blir det bostadsbrist. Ja. Så, ja. Nu när vi pratar om solpaneler och energi, eller ja. El. Ja. Du ser, jag hela tiden, du säger något positivt att ni har skaffat solceller. Då vänder jag det här till något negativt. jag tänkte, nu när vi har chansen att undervisa folk. Ja. Jag tycker att det finns så mycket ståhej om elproduktion och elkonsumtion som där politiker bara kastar fakta fram och tillbaka och båda säger rätt men de säger tvärtom. Mm. Och det finns liksom så kan vi klargöra lite saker. Okej. Okay. Först och främst, solenergi och vindenergi är icke planerbara. Ja. Det betyder att när generatorn i en vindturbin snurrar så måste elen direkt gå och förbrukas någonstans. Ja, om vi inte lägger den i ett batteri, men det är lite ineffektivt. Okej, okay, så jag kommer dit. Förlåt. De är icke planerbara. Ja. Då kan jag komma dit direkt då. Och så ett sätt att få de här mer planerbara, det är att använda energilagring. Mm. Batterier är liksom typexemplet. Man kör in el i ett batteri så blir det kemisk energi i ett batteri. Sen kan man ta ut den som el vid ett senare tillfälle, right? Mm. Men batterier idag är i stor brist och jättedyra. Jag tror inte folk fattar det, men liksom för att kunna driva ett hus med litiumbatterier så skulle man behöva lägga liksom säg 100 till 200 000 kronor för en villa liksom. Kanske 50 000 för en lägenhet i bara batteri. Då kan man liksom ladda upp det på dagen med sol och sen hålla huset igång under ett dygn liksom. Så, och skulle hela Sverige haka på detta så skulle liksom alla världens batterifabriker behöva liksom gå på högvarv för ett land liksom. Så att liksom göra om den icke planerbara el vi har till planerbar el genom batterier är helt värdelöst. Det kommer inte funka på många år framöver. Däremot finns det andra sätt att lagra el på. Vattenkraft är en jättebra ellagring. Bara pumpa upp vattnet liksom. Antingen pumpa upp vattnet, right? Det är liksom, det är, alltså att har vi en generator någonstans så kan man pumpa upp vatten till högre höjd och sen släppa på för att, och genom en generator för lägre. Men alltså alla de här, dels så att pumpa upp vatten, det är mycket friktion och sånt i det, och så sen släppa på vatten, det är mycket friktion i det. Mm. Så det kör man i vissa länder. Jag tror att Tyskland är ganska drivande i vattenpumplagring liksom. Men du får ut typ 30% av den ingående energin av det. Det är ganska dåligt. Däremot, om du medans det blåser kör på 100% vindkraft, medans det är soligt kör på 100% solkraft, och när det inte blåser, då har det från älvarna längre upp hunnit rinna lite mer i vattenkraftverket som har stått stilla. Mm. Right? Vattenkraftverket kan stå stilla medan vi kör på de icke planerbara energikällorna. Mm. Och sen släpper vi på, då har vi liksom använt det, så vi har virtuellt laddat upp
ett vattenkraftverk som vill ladda ett batteri. Tills, alltså, någonstans så är ju dammen överfylld och man måste släppa på vatten ändå. Men liksom, det är sällan vi når dit, och skulle det vara så, cementera en meter till och så har du löst det problemet liksom. Så solkraft och vindkraft, även om de inte är planerbara, så kan de fungera som planerbara källor så länge du har något annat att ladda upp under tiden, som vattenkraft. Och det här, alltså den del, jag tycker politiker har varit riktigt dåliga på att framföra just det. För högern står och säger vindkraft och solkraft är icke planerbart. Och liksom, ja, vi kan aldrig få det planerbart. Nej, det kan vi inte. Men vi kan åtminstone liksom ladda upp virtuella batterier med det, så länge vi har vattenkraft. Och ja, så det är en sak som man vill trycka på, och det finns fler saker. Alltså jag skulle också typ bara kunna passa på att säga att kilowatt och kilowattimmar inte är samma sak. Vad är de här grejerna? Kan vi passa på att säga det? Watt och kilowatt och megawatt och alla typer som slutar på watt, det är effekt. Det betyder liksom någonting som drar energi just nu eller producerar energi just nu. En solpanel som får in sol, den har en viss effekt som kan ändras över tid och så här. Och en LED-lampa har en viss effekt för att lysa. Exakt, exakt. En watt kanske. En watt till exempel, ja. Och då drar den en watt hela tiden. Det är inte riktigt energi, utan det är liksom ett mått på hur mycket energi drar den just nu. Och om den får gå och dra energi under en lång tid, då byggs den här energin upp till liksom, då byggs det energi upp. Och då har du enheten kilowattimma, som betyder motsvarande att någonting har dragit en kilowatt under en timma. Så 1000 watt under en timma. Du kan också få det av att någonting drar 100 watt i 10 timmar. Och det är energi. Alltså watt är energi över tid eller energi genom tid. Och energi är effekt eller watt gånger tid. Och det är det man betalar för, right? Du betalar inte för din effekt. Du kan låta ditt hus stå helt energidött i en hel månad, förutom en sekund när du sätter på ett jävla en monstermagnet som tömmer hela staden på el liksom i 5 sekunder liksom. Du kommer förmodligen få en elräkning som är ganska låg och typ böter för att du fuckade upp hela staden. Men du betalar aldrig för hur stor effekt du använder, utan du betalar över hur mycket energi du använt, och det är genom kilowattimmar man betalar då. Ja. Ja, nej, det är lite förvirrade termer ibland i debatterna. Ja. Det är synd att de här heter så samma sak. Alltså, man tänker ju att kilowatt och kilowattimmar är samma sak. Det är synd att våra politiker inte är sakkunniga på det de pratar om också. Oh. Jag tror att om politikerna fokuserade mer tid på att läsa på ämnena de ska prata om, snarare än att läsa på manus de ska prata, så tror jag vi hade haft lite bättre debatter. Mm. För oftast i debatterna så känns det som att alltså de går in med olika grundinställning på något sätt. Ja. Det är så här, ja men klimatdebatter exempelvis. Du har liksom Miljöpartiet som står där och säger att nej men alltså jorden går under 2030 om vi inte gör något. Och så har du liksom Sverigedemokraterna som säger att nej, det kommer inte ändra någonting. Och så har du liksom folk emellan som kanske är lite så här att bara, ja men det kanske blir lite illa, men vi får prioritera elstöd framför det, tror jag. Ja, liksom. Eller andra saker. Så här, ja, men skolan har högre prio än klimatet. Liksom. Ja. Ja.
Jag är ju inte av den åsikten. Jag har lite landat i att nej, men klimatet har nog högst prio faktiskt. För att ja, men, om skolgången för barn ska vara lite dålig 100 år, det är okej okay ifall barn kommer finnas om 100 år. Sure, ja. Sure. Om alternativet är att vi har bra skolgång nu i 20 år och sen no children. Det är sämre liksom. Och det har jag även gjort med liksom jag lite, för jag har länge försökt bojkotta vissa länder när jag köper saker. Mm. På grund av mänskliga rättigheter i de länderna. Men det har lite så här, jag har börjat nedprioritera det om det finns liksom vill liksom ha exempel på två länder som ligger bredvid varandra, men ja, men ta Kina och Nordkorea och Sydkorea, bra exempel. Yeah. Ligger nära varandra, rätt olika när det kommer till mänskliga rättigheter. Jo då. Om alternativet är någonting ekologiskt från Nordkorea eller någonting icke-ekologiskt från Sydkorea, så hade jag köpt det från Nordkorea. Mm. För yeah. Jag har bara gjort avvägningen att vad fan, det är ju mer värt in the long run. Ja, yeah. Konsekvensetik kör du på då? Ja, lite så, ja. Istället för dygdetik. Just det. Mm. Ja. Det är nog rätt att göra så, för alltså mänskliga rättigheter får en väldigt stor spotlight i debatten, och det finns liksom vissa saker som får väldigt stor spotlight i debatten. Mänskliga rättigheter, rasism, jämställdhet, alla de här sakerna är bra att tänka på, men klimathotet är så mycket större. Det får faktiskt finnas rasism och olikheter i samhället om alternativet är att jorden går under. Ja. Vi kan lösa rasism om 200 år. Vi kan inte lösa klimatkrisen om 200 år. Sure, det är exakt. Ja. Det är det mest pressing issue vi har just nu. Och ja, alltså jag vill verkligen passera the great filter, om du vet vad det är. Nej. Vet du vad Drake-ekvationen är? Nej. Basic, okej. Okay. Är det Drake som är rapparen? Nej. Nej. vi säger så här. Universum är jättestort. Mm. Det borde finnas liv mer än här. Mm. Det borde finnas civiliserat liv mer än här. Mm. Ge en civilisation 1 miljon år av innovation. Mm. De borde ha konkurrerat galaxen. Ja. Varför ser vi inte aliens? Det borde någon gång i Vintergatan skett att aliens konkurrerar galaxen. Mm. Och det finns lite olika takes på varför vi inte ser aliens. Antingen är de väldigt bra på att gömma sig. Mm. Och har redan konkurrerad jorden. På samma sätt som en fisk i ett akvarium kan inte fatta att den är instängd, så kanske vi är i ett zoo. Just det. Right? Ja. Som vi inte ser. Men det känns lite far out there. Mm. Ett annat alternativ är att det är väldigt svårt att skapa intelligent liv. Mm. Det är väldigt ovanligt. Mm. Så det händer bara en gång i en galax. Liksom. Men det känns också ganska random, för det känns som att alltså, även om vi har haft mycket tur på vad som har lett hit, så känns det som ganska vanliga saker som hänt. Du har en planet på ett visst avstånd från solen med vatten, och resten har bara liksom evolutionen löst på något sätt. Ja. Och det är då otroligt svårt att gå från inget liv till liv. Alltså till någonting som kan reproducera sig själv. Om det steget är jättesvårt, så kanske det är en sannolikhet. Men det som, den tredje förklaringen som jag tror mest på, det är att varje gång en civilisation, eller varje gång liv blir så utvecklat att det skapar civilisation, så ganska direkt efter det så tar det död på sig själv.
genom någon, om det då är AI, kärnkraftskrig eller liksom, kan ju finnas tusen saker som hänt på olika planeter som vi bara kan tänka liksom, men att någonting, att teknikutveckling leder till utrotning. Och det känns som att mänskligheten och jorden därmed är ungefär någonstans nära detta the great filter, som man kallar det. Det som filtrerar bort alla civilisationer. Och det har varit så coolt att vara den första i Vintergatan som lyckades passera det. Alltså, det är mitt core message. Det som jag liksom vill göra med mitt liv, det är att öka chansen att passera the great filter. Och det känns som att vi har fan chans. Vi är nära på att börja bygga kolonier på andra planeter. Och då börjar vi få backups liksom. Det är en jättestor del i att passera the great filter. Ja. Men just nu så är klimathotet så jävla pressig. Och alltså även om, okej, så jag tror inte, och det tror inte du heller, att klimathotet är undergång för mänskligheten på det sättet som meteorerna var för dinosaurierna. Mm. Men konsekvenserna av en klimatkatastrof är tillräckligt stora för att civilisation ska vara under hot. Mm. Inte människor. Människor kan fortsätta leva, men under post apokalyptika förhållanden. Jag vet inte. Det, ja. Jag vill inte gissa liksom, på vad som händer om vi har en planet som är 10 grader varmare. Liksom. Det, jag tror ingen avsikt. Jag tror det finns en anledning till att forskarna som står bakom IPCC-rapporten liksom, eller de som sammanställer den, att de vågar liksom inte säga någonting om, men vad händer då om det blir väldigt varmt på jorden? Ja, det kan bli för det faktiskt väldigt illa. Ja. Och om det ska vara så. Om vi kollar på Venus. Ja. Alltså, det är varmt. Jag tror att Venus ligger inom the habitable zone. Ja. Det betyder att liv på Venus hade varit, alltså du kan ha flytande vatten, Venus hade varit bobar. Så hur kommer det sig att Venus är varmare än Merkurius? Hur kommer det sig att Venus är den varmaste planeten i solsystemet? Där den jag vet inte om vi har landat en eller ett par sonder där, men alla sonder vi landat på Venus har liksom bara fungerat i några minuter innan de smält. Mm. Hur kommer det sig att Venus är så otroligt obebobar om den ligger inom the habitable zone? Och det är just växthus. Det är runaway växthuseffekt. Den har en jättetät atmosfär som den inte alltid har haft. Den har levt, eller jag menar inte att det har funnits liv på Venus, det vet jag inte. Men Venus har varit ett paradis liksom. Kanske inte som man tänker sig, med paradis med växter och sådär. Men bättre i varje fall. Ja, eller mer beboeligt än det är idag. En varmare Mars liksom. Ja. Och nu är den helt jävla obeboelig. Du kan inte landa en sond på den. Nej. Och ja, alltså är det, kan, om man får spekulera, 10 grader varmare på jorden, är det tillräckligt för att sätta igång ännu mera spiraleffekter? Mm. Och vi kanske landar då till slut i att jorden liknar Venus. Mm. Och det är liksom, ja, då snackar vi utrotning. Inte bara, då snackar vi värre än dinosaurierna. Dinosaurierna dog ut många, men liv klarar sig. Mm. Liv klarar sig inte om vi ser en sån effekt. Mm. För går det på, alltså säg att det tar 100 år att liksom gå från nu till liksom Venus. Det finns ingen evolution som kan liksom lösa att vissa varelser överlever det. Nej. Kanske att det finns någon bakterie som kan leva vidare på jorden men aldrig utvecklas till, nej, till något vackert liv igen. Ja, det är,
positive note. jag hade det som mindset i alla fall, men det gick inte så bra. Ja, nej. Det kanske är därför forskarna inte vågar spekulera, för de har redan gjort det och inser att det här kan vi inte säga. De som gjorde det har tagit livet av sig. Ja. Men jag vill ändå så här, tro att om man försöker leva mer hållbart, så kommer man inse att det inte bara är bättre för mänskligheten och jorden, utan det är också bättre för individen. För många av de saker som vi tror att vi vill ha idag gör oss nog egentligen inte så mycket lyckligare. Mm. Så det är liksom, det är min positiv not. Ja. Yeah. Som jag försöker hålla fast vid. Har du någon? Ja, det är tekniken. Ja. Ja, min positiv är då att vi är nära att passera the great filter. Just det. Och det måste vara vårt mål liksom. Mm. Mm. För uppenbarligen är det svårt. Uppenbarligen. Inga aliens än. Inga aliens än. Ja, vad säger du? Det var rasigt. Det var bra. Jag är kall. Ja. Jag har en jacka liggandes, men whatever. Men prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då! Jag fick vi till dem.